Elin Nordegren tvingas skydda 15-årige sonen Charlie Woods, nya stormen. Elin Nordegren och Tiger Woods fick sonen Charlie Woods tillsammans. Nu tvingas Elin skydda sin son, efter kaosartade scener. Svenska Elin Nordegren och golfproffset Tiger Woods stod för en av 2000-talets mest omtalade relationer. Deras stormiga romans tapetserade löpsedlarna när det uppdagades att Tiger Woods varit otrogen med minst 18 olika kvinnor under deras äktenskap. De skilde sig officiellt 2010. Tillsammans fick de barnen Charlie, 15 och Sam, 16. Sonen Charlie har gått i sin fars fotsteg och elitsatsar på golfen. Men under en tävling i veckan utbröt kaosartade scener. Elin Nordegrens nya liv, efter stormiga skilsmässan. Idag lever Elin Nordegren ett nytt liv ihop med det amerikanska forna fotbollsproffset Jordan Cameron. Tillsammans har de två barn, och den relationen har hållit betydligt lägre profil än den med Tiger Woods. Dessutom har hon helt bytt bana i livet. 2014 tog Elin Nordegren examen i psykologi, och arbetar idag som samtalsterapeut. Den infekterade situationen med exmaken Tiger Woods har också lagt sig, och exparet uppges idag ha en god relation för sina barns skull. Min relation till Tiger är inriktad på barnen, det går riktigt bra, och jag är så glad för det. Han är en fantastisk pappa, sa Elin till People 2014. Kaosartade scenerna kring Charlie Woods skyddades av mamma Elin Nordegren. Numera håller Elin dessutom sig utanför rampljuset, efter den turbulenta tiden. Men det finns tillfällen då hon hamnar i händelsernas centrum, som nu. I veckan följde Elin med som stöd när sonen Charlie försökte kvala sig in i PGA-touren Cognizant Classic, i Lost Lake Golf Club i Florida. Tyvärr var det inte särskilt lätt för Woods att hålla fokus. Enligt The Palm Beach Post utspelades nästintill kaosartade scener när 15-åringen var ute på planen. Drygt 50 personer följde med Charlie runt banan, men de nöjde sig inte där. Intresset kring Woodsonen var så stort att folk ur publiken försökte ta sig närmare Charlie Woods, och således bröt mot reglerna. Som tur är hade Charlie med sig två vakter runt banan, som lyckades hålla kaoset borta. En kvinna hade med sig Tiger Woods bok som hon ville att Charlie skulle signera, och när vakterna nekade henne en autograf blev hon rasande.